En sån här skulle du kunna få. Det är ändå 90 grader. Om man vill träna benen hemma. Danne, du har väl en sån? Nej, det var, men i något mindre storlek då, för den är lite jobbig för mig hemma på flyget. I handbagaget? Ja. Vilken är favoritvinkeln? Ja, det är Tonka då, din Tommy. Vinkeln! Ja, vi pratar vinklar. Vad härligt. 20 grader. 22,5 grader då. Ja, det är 45 grader. Den är fin. Här är fina poängtavlor. Import från Sweden, det är stil, svenskt stål. Ja, det är handgjort alltihop. Vi jobbar bara med spansk kärnvirke. Endast. Och svenska skruv, ja. Det är de spanska skruvarna, det håller inte. Svensk skruv, spansk kärnvirke, svensk stål. Vilket verktyg använder ni mest? Det är KPJ-sågen och skruvdragaren går omlott. Hur många skruvdragare är ni med? 15 stycken. Vilken är din favorit? Av skruvdragarna? Eller av verktygen? Det är hammar för dig. Ja, det är nog hammar. Classic. Katastrof. Kliven är fin ibland också. I och med att vi har ganska kraftigt virke här nere när det kärnvirker oss. Så får vi kliva ner så vi får rätt dimensioner. Framförallt nu på slutet när vi inte har någon bräda. Hans favorit är inte skruvdragar som du hör. Och sen är vi väldigt noga med säkerheten. Och så själv så jobbar vi endast alltid handskar här. Bara händerna då. Och här har du den omtalande fina 620-skruven. Ja. Det är den är ett måste i Spanien. 620. Det är det enda som gäller.